Jättebra. Ja, jag har sålt kakor. 7 olika sorters kakor för 50 spänn. Det tycker jag är ganska billigt. 700 kakor har jag bakat. Jag har inte prövat någon kaka. Jag äter så fruktansvärt mycket godis, vilket hör till när man jobbar på festival. Under festivalen så ser jag till att alla våra grejer som händer, att de kommer igång. Inte bara jag själv, men jag är en av dem som gör det. De kommer igång och rullar på. Och sen så ser jag till att alla som jobbar för oss har det de vill ha och mår bra. Så att allting blir en festival. Vi har spelat med The Brudet, mitt band. Och så har Peter Svänget dansat till. Annars så har jag suttit här i Island Nolland-tältet och fixat vintage-frisyrer. Jag ser fram emot The Chickpeas. Happy and be sure your memory. Så jag är jättenöjd.